Det är fullt när man har roligt. För somliga tycker kanske att annars också, men särskilt när man har kul. Och det har pratat för mycket skit och jag har bara en enda fråga till er. Vill ni höra en till? Det är nästan två decennium på pansarrock. Gör sitt för hörseln. Det enda jag hörde där var. Vill ni höra en till? Ja! Det är en Småland för i helvete. Vill ni höra en till? Ja! Fucking riding suit here!